Det är måndag. Sandvik rapporterar omvänd vinstvarning från Sobi och rapporttempot trappas upp. Vi ska summera var förväntningarna är som högst och lägst ställda. Varmt välkomna till Börsfrukost. Ja, det är måndag den 20 oktober. Varmt välkomna till Börsfrukost med mig, Anna Stjernqvist och Peter Hedlund här i studion för att summera den andra rapportveckan. Vi inväntar ju siffror från Sandvik efter kraftigt fall från Volvo förra veckan. Vad tror du? Hur blir det för Sandvik? Ja, men det är härligt när rapportbullen kör igång på allvar. Den här veckan kommer ju en hel del rapporter, inte minst torsdag och fredag. Men idag Sandvik, den kommer Martin Blomgren täcka för vår del på efm.se senare under dagen. Rapporten kommer vid lunchtid, va? Exakt 11.30 kommer den rapporten. Och ganska så högt ställda förväntningar, eller om man ser till att aktien har lyft 37, nästan 40% i år. Exakt. Sandvik tillsammans med ABB var ju de två verkstadsbolag som klarade Q2 bäst. Jag tror estimaten nu ligger på ungefär 6% ökat EBITDA-resultat. Men som vi ser här så har kursen gått urstarkt, som sa 37% från årsskiftet, men även starkt mot slutet här in i rapportperioden. Så att jag tror den måste överträffa estimaten för att kunna lyfta idag. Och det har gått bra för verkstad överlag, eller hur? Så vad blir det som blir viktigast att ha koll på i den rapporten? Blir det liksom upp till bevis för verkstad och hur det går för verkstad? Ja, man vet redan om att valutan kommer att vara en stark motvind. Men i Q2 så lyckades ändå Sandvik mota den hyggligt väl. Så att det är helt enkelt som alltid utsikterna och vad man egentligen säger om hur det artar sig. En kort nyhetsuppdatering. Börsen ser ut att öppna upp 0,5% trots fortsatt oro kring Frankrikes budgetunderskott. I fredags så sänkte Standard & Poor's landets kreditbetyg till A+. Tyska producentpriser sjönk något mindre än väntat med 1,7% i september mot i fjol. Kinas BNP växer med 4,8% i kvartalet mot i fjol, då att ställa mot tillväxtmålet 5%. Men framförallt så går vi alltså in i den andra rapportveckan. En intensiv rapportvecka som vi kan se på en graf. Tempot trappas upp från och med på torsdag, Peter, eller hur? Framförallt. Någonting du vill plocka ut där? Ja, men det är lite för mycket att välja på nästan för att man ska kunna ta någonting enskilt, utan det blir en riktig buffé med rapporter här. Men det har varit stora rörelser de sista 30 dagarna inför rapporterna, så att där ska man hålla lite extra utkik, för där kommer också rörelsen bli som störst. Då har vi en del aktier som är lite blankade. Vi har liksom Bone Support, det finns Viaplay som också har gått starkt tidigare. Munter som har fått den här datacenteroron egentligen. Evolution är också ner 10% ungefär. Så att, Ska vi ta upp en graf på det, alltså de aktier som gått som bäst och sämst då de senaste 30 dagarna. Där är ju många av dem som du nämnde på förlorarsidan. Viaplay, Munters, Dynavox, Hemnet och Bone Support som samtliga rapporterar nu i veckan. Och finns det någon gemensam nämnare där då, utöver att de har pressats? Ja, men det är några tidigare vinnare också. Viaplay, Dynavox och Bone Support har ju gått väldigt starkt tidigare, så det kan vara lite vinsthemtagningar där. Och som var inne på med Sandvik, när kursen har gått starkt så ligger det ju implicit då höga förväntningar i kursen, men estimaten inte alltid reflekterar det. Sen ser man också här gruvbolagen på vinnarsidan, även Nokia då, som är inte ett svenskt bolag, så det är påbevis där. Men Sobi hade vi också, kommer med omvänd vinstvarning. Exakt, det är ju spännande. Det kom en omvänd vinstvarning igår. Skulle rapporterat på torsdag, men nu kom alltså rapporten idag på grund av detta och höjer helårsprognosen. Samt gör en nedskrivning. Precis, men här tycker jag är ett bra exempel på just det här hur estimaten ligger i kursen. Här har marknaden tagit ut lite i förskott och fick bevisligen rätt då när det kom en stark rapport idag. Och som sagt, det är bra siffror, att man växer runt 20% i lokala valutor, förbättrar resultatet, höjer prognosen som du säger, och tar den här nedskrivningen. Och det har man ju som råd med när det går så pass bra, så kastar man in den. Ja, går bra för Sobi, låter det som. Men du, det finns ju också estimat för samtliga större rapporter, och är det liksom det man ska lita på, eller ska man snarare förlita sig på de här marknadsreaktionerna, alltså vad marknaden prisar in? Vad väger tyngst? Jag tycker man ska väga ihop dem. För har kursen gått väldigt starkt och väldigt dåligt, så är det klart att då har det ju hänt någonting på marknadens syn på bolaget, om det har rört så mycket mer än estimaten. För estimaten har nog bara justerats ganska marginellt i många fall.
så då är det snarare kursrörelserna. Men estimaten är bra för att få en generell bild av vad som ligger i kursen. Men det är klart att kursrörelser trumfar alltid estimat skulle jag säga. Börsen har öppnat, Peter. Upp 0,6%. Saab placerar sig i toppen där, upp 2,5%. Även ABB och Volvo rekylerar upp något då, 1% idag. Idag så har man fått en höjd rekommendation också av DNB som höjer till behåll efter rapportraset på 8% i fredags. Men någonting annat, så lyfter 2%. Ingen jätterörelse kanske. Nej, Dustin stiger faktiskt av vdn får lämna. Det är klart att det kan marknaden se positivt på när Dustin har haft den här kräftgången så pass länge. Sist var det väl ett fall framåt, men det har fortfarande ingen bra rapport. Så det är klart att det kanske är nyttigt med nytt ledarskap där. Och det är alltså Johan Karlsson som byts ut och Samuel Scott kliver in, tidigare vd för Tele2. Ja, ingen jag känner till måste jag erkänna. Sen så det Saab här, de stiger nu. De har ju gått klent sista tiden. Så det är klart, jag vet inte vad det var. Var det någon order idag? Saab, ja det har jag inte hunnit kika på faktiskt. Men, ja, men det är en väldigt volatil aktie, kort och gott. Och har den gått ner länge nu så det är klart att den kan studsa upp egentligen på lite allt möjligt. Ja, exakt. En artilleriradar-order värd 540 miljoner. Så inte så stort i sammanhanget kanske. Ska vi gå tillbaka till listan som gått sämst respektive bäst då de senaste 30 dagarna? Ska vi säga någonting mer om vinnarna? Även Volvo Cars var ju faktiskt med där längst ner, i alla fall upp 9%, och fick ju en köpstämpel förra veckan från SEB. Lite otippat, inte alltid man nämner Volvo Cars som en vinnare. Nej, fordonsbranschen har haft det extremt tufft så att jag täcker inte Volvo Car för egen del så jag har ganska dålig koll på den, annat att det har ju varit väldigt tufft för hela branschen då. Men även JM är en sån, ser vi här, som har kommit upp en del efter väldigt många år av utförslöpa egentligen. Det är inte lätt att bygga nya bostäder i det här makroklimatet. Och SSAB, Aleima tillhör också vinnarna där. SSAB rapporterar på onsdag. Boliden som lyft 20% rapporterar också på onsdag. Och sen så kommer ju även lite bankrapporter i veckan, eller hur? Handelsbanken som lyfte 8% där rapporterar på onsdag. Sektorkollegorna SEB och Swedbank också. Någonting om hur det ser ut för bank? Bank har väl lite lätt press nu med fallande räntor, så räntenettorna kommer väl antagligen pressas. Men inte något våldsamt tror jag inte, utan det kommer nog inte vara några större överraskningar där. Jag tror inte vi kommer se några kreditförluster till exempel, utan det är nog inga större rörelser skulle jag tippa. Nej. Vad är din sammantagna spaning inför den här rapportveckan? Vad kommer du tycka är mest intressant? Oj, ja, nej, men det är väldigt mycket som sagt. Det intressanta är där det rör sig. Så är det ju. Sen kan alltid de som är först ut ge lite indikationer om hur det ser ut för resten av sektorn. Det fick ju se, fastighetsbolagen fick ju lite lättnadsrally efter Atrium och Platzers rapporter. Framförallt Atrium var ganska starkt. Positiv nettouthyrning, minskade vakanser. Så det är lite sådana så att man vill titta på. Nu har vi då Volvo istället som var lite sämre. Om man ska dra någon parallell om Nordamerika och verkstad därifrån. Eller om man snarare tittar på ABB som ändå växer 9%, som var lite mer till positiva hållet. Så Sandvik idag kan jag också bidra, så att säga, peka ut riktningen lite där hur det ser ut i verkstad. Det låter som att det kanske kan bli en del stora reaktioner, eller vad tror du? Ja, men det tror jag. Som vi var inne på här, det var väldigt stora rörelser sista månaden. Och det är helt enkelt så att på rapportperiod då rör det sig mycket. Vi såg ju Yubico till exempel där. Den var inne i 20% på rapportdagen. Och sen stängde den tror jag plus 1% eller 2%. För de ställer ju om till en SaaS-modell och ska marknaden ta till sig den informationen. Invisio var nästan samma sak där. Jag tror den vinstvarnade var ner ungefär de här 13%, kom tillbaka till nollan också. Så att om man gillar att handla aktier och vara så att säga, beredd och göra en trade eller två, så ska man verkligen vara beredd på rapportdagen och ha läst på innan så att man är, så att säga, håller huvudet kallt och kan agera när det rör sig. En intensiv och spännande rapportvecka den här veckan alltså. Men ska vi nämna en makropunkt? Det kommer ju också amerikansk inflation på fredag och de siffrorna får vi faktiskt trots att statsapparaten är fortsatt nedstängd. Man ska alltså prioritera detta på grund av att de siffrorna ska behövas för att betala ut pensioner, som jag förstår det. Ja, det är intressant att man kan göra en sån prioritering. Arbetssiffrorna är tämligen viktiga de också.
inte minst för policybeslut från Fed. Mm. Men ja, det är klart, om det är så pass viktigt att man måste ha den här siffran och kunna betala ut pensioner så är det väl rimligt att man gör ett undantag. Men det är väl på tiden att de får igång den här statsapparaten. Ja. Hur viktig är inflationssiffran skulle du säga? Jag vet inte hur viktig den är. Den är viktig om det blir stora avvikelser, som alltid. Det följer vi upp på fredag, men nu så tackar vi för oss. Vi går igenom alla rapporterna den här veckan med extra långa rapportsändningar som startar klockan 7. Och såklart även Rapportfokus delvis i Börslunch idag med gäster Lukas Sandelin på Börsdata och Daniel Karlgren på Captor. 11:45, missa inte det.